Vet du inte? Ja, no. nu har jag pålat tryckt igång Vet du, är det. Vet ju nu igång. Ja. Uh. Ja, oh, så kan du ju veta det här. <laughs> <laughs> Tack för det. Ja <laughs> yeah, ja, kör på. <laughs> ja, kör på bara. Jag hoppas <laughs> <laughs> så. Nej. Vad sa du? Ska det kallas Inte. hörde? Inte. Ja. Blås, pow Blås pow. på! Vi <laughs> på! Ja, Vi kanske ja. vi... Ska vi pröva höja nivån kanske? <laughs> mm, eller ska vi börja om? Av <laughs> princip inte alltså. Okej. Okay, så... mm. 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 oh. Ja. Hur har helgen varit? Jo då, jag kan klaga men nu. det är ju bättre. Det är Ingenting för sent. Det förändrar ingenting, nej. Ja... Det ja, var kallt. Fy fan, alltså. Jo, ja, vi har inte... Det är myggfritt här med. Vi minus. Det är inte lika kallt överallt. Fast ändå tycks det vara kallare i Sverige. Ja, fast jag såg det var en värmebubbla. Ja, ja, nej, men det är den åttonde i första 2024 alltså. Och mm. eh, det är ny vecka. Under den här veckan blir det något händelserik. No, ja, tveksamt. Vi chansar lite på det i alla fall. Och vi säger att det är dags för ett måndagsmys. Ja, oh yeah. Ja har du. Mm. Ja. Det är lite sådär. Äh... Ja. Men så alltså, vad då? Det blir krig. Det blir krig. <laughs> ja ja det det är. <laughs> ja. Ja. Mm. Jag såg han Lasse Berry där alltså Lars Bern. ja jag vet inte, fan alltså. Det, det går trögt det där med djupa staten. Det är liksom ingen grej ja, det där med institutionaliserad korruption. Alltså, jag tittar fem sekunder liksom så pallar inte längre. Alltså. Svårt att lära gamla hundar att sitta. Ja. ja. Det är ju tråkigt alltså. Han kan ju en del andra saker. Ja, han har jag ju haft bra insikter i de där bolagen och... också. Så det... ja. Ja. Jag förstår inte varför det ska vara så svårt att ta sig till det där med att det finns en djup stat. Att det finns enskilda vinstmaximeringsintressen. Ja. Jag förstår inte varför det är så svårt. Okay. Jag såg den här serien Sanning i helgen. Det var en riktig stygging alltså. Okay. Om läkemedelsindustrin och vinstmaximeringsmotivet och en hel del korru institutionaliserad korruption dök upp också faktiskt. nog. Ja. Och Jag såg ju den där Dirty Votus för inte så länge sedan. Nah, det var lite åt det hållet va? Ja nah, men, men så här. Uh -huh. Det Dirty Waters handlar om kemiindustrin, det är mm. den mest grundläggande industrin. Det finns ingen ja. nej, det nej, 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 om nej, det, nej. Om det är så jävla rötet är den mest grundläggande industrin, hur kan det ens vara på de andra? Ja, men jag tror vi står på den här profit over life-sidan. Ja, det tror alltså. jag med. Ja, Jag tror det är djävulens kemist i den boken. Mm -hmm. Faktiskt om man ska vara riktigt ärlig alltså. Jo. Och känner man inte till den så bör man... Sätta sig in det. i den här problematiken. Det verkar ja. komma igen. Så. Mm -hmm. Det är någonting med svensk historia och det här och det är möjligtvis att det kan vara så att om, om man tittar på eh, kemiutvecklingen eller så, i Nobelpriset i kemi till exempel, men kanske inte ska prata om Nobelpriset för det kanske inte, det kan ju lätt uppfattas som lite missvisande. Ja, men vi kan ju titta på kemins utveckling bara och konstaterar vi ganska snabbt att är det är mycket svensk inblandning? Ja det är mm. en och annan svensk där ja. Fan vet att det går hela vägen ner till alkemin alltså. Det... Ja alltså. Pass på. Ja, ja, Ut man sig inte om ju. Sådär. Alltså, det verkar ju hela tiden som att allting blir liksom mer och större och värre. Mm. Även vad man hade tänkt så nu, nu är det inte så svårt. Och förstå liksom att... Ja, det hade ju aldrig gått att berätta det här på en gång. Det hade blivit inbördeskrig direkt alltså i USA till att börja med. Ja. Och då hade man inte haft en chans att komma åt den djupa staten i Ryssland och i Kina. Ikke. Ja. Så det fick nog bli så här ändå alltså. fanns ingen annan alltså. mm. Nej, det gjorde inte det. Och ja, vi får börja tacka som vanligt för ert eh, arbete helt enkelt. Mm. Att ni är den förändring vi vill se i vår omvärld. Mm. Att ni faktiskt visar vägen och det är viktigt alltså. För det, det går inte, alltså omvärlden fattar ingenting om det här med den här kemin och, och var det här kommer ifrån. Och, alltså det är alltid från ja, det är perio, per, periodiska systemet, alltså Berzelius eller Berzelii, Anils Berzelius, mm. Berzelius alltså dagarna på Karolinska där. Mm. Det är helt otroligt alltså. Vilken uppfinningsrikedom! <laughs> Eller upptäcka glädje kanske? Så kanske det <laughs> kanske. Men det är ju att tjäna en slant. Liksom. Mm. Ja, ja, det får man aldrig glömma. Äh. Att det... det är ju själva drivkraften. Ja. Liksom. Ah. Mm. Ah. Och... Och då blir ju allting perverst sedan. Och det börjar ju idag igen den här veckan, börjar likadant fast det är lite annan växelverkan idag vill jag väl påstå, alltså, det gäller Dagens Nyheter Svenska Dagbladet. De verkar ha sin roll ganska given ändå. Mm. Som vi har varit inne på. Ja. Och, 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 det måste jag väl säga, den större än jag trodde De skulle vara. Jag trodde aldrig vi skulle få sån hjälp av Nej det tror inte jag heller alltså. Jag trodde det skulle, och det gör ju naturligtvis också, det, det är åt båda håll liksom. Samtidigt är det mycket bättre men samtidigt så är det någon som har bedömt att det måste vara så. Det är inte bara för att man inte har ja. något annat att göra. Det innebär ju någonstans att... Ah, det, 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 det är vår egen. Det är lätt att underskatta höjden på staketet. Verkar det som. Ja. Och det kan jag förstå. Jag fick in en välformaterad svensk minnesida min sida idag som hävdar att Tucker Karlsson han är rysk spion. Sen. Ja men det var han ju. <laughs> <Okay>. <laughs> ja. Men det var länge sedan alltså. Ja, ja men om du menar nuvarande Tucker Carlsson. <laughs> ja. Men ja, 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 ja. ja. Mm. Han gillar inte intervjun han gjorde med den här snubben om 71 år. nej Nej. Ja, och, och DN har en artikel idag, jag tror vi börjar med den, alltså, Jörgen Huitfeldt. Huitfeldt brukar man ju skriva förr i men nu skriver man vitfält istället. Huitfeldtska mm. finns bara. Ja, ja Nu betalar vi priser för den svenska självgodheten mot turkar och ungrare. Och, och, och det är ju så att säga spot on, men en sån hade vi ju inte sett röken av för bara något år sedan. Det är ju inte en chans Nej. liksom. Nu vänta bara på uppföljaren och resten av världen. Ja, men kanske till och med det. Kanske till och med det. Någon gång under försommaren 2022 emellertid här då, fick vi in ett tips till kvartalsredaktion. Det var en person med lång erfarenhet från arbete inom EU-systemet som berättade att Ungern sannolikt skulle obstruera rejält innan de skulle släppa in Sverige i NATO. Orsaken Orbans parti Fidesz var rasande på svenska moderaternas broduktiga attityd De ansåg rent av att den svenska högern gick i spetsen för det ungrarna uppfattar som mobbning av dem inom EU. Vi följde aldrig upp tipset ordentligt då från den här ja, tidningens sida då som fick in det här tipset och kvartal alltså. Ja, dessvärre. För det visar sig inte bara av fog för sig utan det var tveklöst också viktigt. Än idag, ett och ett halvt år senare, har Ungern fortfarande inte gett grönt ljus för ett svenskt NATO-inträde och ju längre tiden har gått desto mer uppenbart är det att ungarna vill ge igen på Sverige. Nu när vi faktiskt behöver något från den. Ja, vi har ju sett en ganska så stark ökning, där med Anders Limberg sitter och skränar i Aftonbladet att det är jättebra med NATO och bla bla bla. Alltså, ja, tänker nästan att ja, det finns ett manuskript alltså i det här. Skulle det kunna vara så? Ja. Ja. Men även här har de svenska förhoppningarna om ett snabbt grönt ljus från turkarna framstått som mer än lovvärt naiva med tanke på den historiska bakgrunden. I Turkiet finns en politisk fråga som uppfattas ja, som närmast existentiell. Kampen mot den väpnade kurdiska separatismen. Och Med tanke på att Sverige av Turkiet sen länge betraktats som en tummelplats för PKK-terrorister borde det inte ha kommit som en överraskning att Erdogan ville klämma åt Sverige så mycket som möjligt. Och PKK får man ju ändå säga, så här lite med facit i hand då, eller i alla fall för min del då, så kan jag säga så här, jag kände ju ändå Ismet Selip lite alltså Så vi har pratat med en hel del, alltså, verkligen mm. många timmar. Alltså, sådär. så att, ja. Ja, men Det var väl lite svårt med det här med lojaliteten inom PKK. När kassören stack med kassan och sådär var det inte så lyckat. När pengarna dök upp så försvann kassören. <laughs> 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 alltså jävla ja. Det här. Ja, det ska vi säga mänskligt? Ja, jag vet ju inte. Och, och Det hade trots allt bara gått ett halvår alltså, mellan det att den dåvarande socialdemokratiska regeringen lämnade in NATO-ansökan i maj 22 och att samma regering gjorde sig helt, helt beroende av den politiska vilden Amineh Ja, i utbyte mot sitt stöd för Magdalena Anderssons regering lyckades hon få S att skriva på ett avtal om att partiet skulle fördjupa samarbete med PKKs syriska förening PYD. Alltså, eh, jag tror nästan att det är, finns manuskript på sånt, eller papper på sånt. Det är, ja, det ja, men borde göra det. Om, det. om det finns en regi så borde det finnas papper på det där, det tror jag. Ja. Det är inte utan att man undrar lite hur det går med det där fördjupade samarbetet. I Turkiet finns en politisk fråga som uppfattas som närmast existentiellt existentiell kampen mot den väpnade kurdiska separatismen. Men, frågar sig kanske någon då, eh, handlar det inte Turkiets obstruerande bara om att de vill ha F16-plan från USA? Nja. Rik, riktigt så enkelt är det ju inte, skriver man här då, ja. eftersom Turkiet relativt snabbt släppte in Finland i NATO. Ja, det är ju det kanske. Uppenbarligen tycker turkarna att Sverige är en helt annan fråga, men Ändå är Finlands sak vår då, Finland är vårt kanske man ska säga ja. då. Där, det är i de till ja, där ett ja betingar ett helt annat pris än i Finlands fall. Däremot stämmer det säkert som många påpekade att frågan om Sveriges NATO-inträde inte längre ligger i svenska händer. Eh, det gjorde den däremot retroaktivt, för om idén att söka inträde i Nato inte, ha kommit, inte hade kommit så plötsligt och drivits igenom så brådstört att hade utrikespolitiken möjligen kunnat anpassas lite bättre för den nya doktrinen. Och frågan är, eh, kan det möjligen ha varit meningen att det skulle bli så här? Det kan man nog inte utesluta. Nej, nej. Man kan i alla fall konstatera att det var så det blev. Ja, om det blev så, så utan att någon har tänkt det så var det ju ja, men precis Sverige har varit, varit neutralt eller de facto alliansfritt, men eh, på den internationella scenen har vi många gånger agerat som om vi inte riktigt var beroende av NATO. Eh, ja, nej, det kan man ju tänka sig kanske. Eller någon annan heller för den delen. En avancerad utrikespolitisk akrobatik med oklart syfte, som vi nu betalar dyrt för. Ja, vad kan det vara jag. Mm. Men ja, det kan som den här artikeln. ja, vad är det som saknas i den här artikeln? <laughs> ja, det kan, tror du Recepteip du kan, kan stava till det? Jag tror, jag tror faktiskt inte att man kan stava till det på turkiska, hur det stavas derindevlet. Jag tror han kan till och med stava till det på svenska rent utav. Det skulle, inte, förvåna mig. Det skulle faktiskt inte ens förvåna mig om man pratar svenska. Nej. Nej. Den höga svansföringen mot Ungern eller den obekymrade attityden inför Turkiets protester mot hanteringen av misstänkta PKK-terrorister är bara två exempel. Till listan kan även läggas det svenska erkännandet av Palestina som självständig stat 2014, eller för den delen hyckleriet i att under många år högljutt ta täten för kraven på en kärnvapenfri värld, samtidigt som den säkerhetspolitik Sverige haft för riktigt länge dagar i grund och botten gått ut på att ta skydd under amerikanska nukleära paraplyet. Ja det är ju sådär konstigt. men... Det är inte lätt att vara svensk nu. <laughs> Nej det är ju inte det. Och, och det verkar ju bli lite grann som vi säger där inne på det då då lite grann att det gick ju inte från början att säga precis allting. Det gick ju inte, det ju måste ju hållas lite hemligt. och Varför? Därför man kan inte ta så stora tuggor av elefanten att man kan, alltså säga, ja metabolisera dem. Man kan helt enkelt inte smälta dem. Det går inte. Nej. Det går inte att berätta för kryger och tro att alla ska förstå det. Men... Säger du det, hörru, du? Tack! Ja, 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 du, ja, du, du, du sätter den bogen nu, ja, då. Fint, det vet jag. Ja. Så betydelsen av den omorientering av Sveriges roll i världen som nu sker kan knappast överskattas. Bakom oss lämnar vi idén om att Sverige har en egen röst i världen och att den säkerhetspolitiska doktrinen Alliansfrihet i fred syftandet till neutralitet i krig istället är målet att öppet inrätta oss i ledet av västvärldens demokratier, med några uppenbara undantag, och förbinda oss till att stödja dem militärt om deras säkerhet eller territoriella integritet skulle hotas. En och annan hoppas kanske att Sverige ska återgå till sin höga utrikespolitiska svansföring bara vi blir insläppta i Nato. Det är nog inte riktigt så lätt som man kan tro. Den förnedrande Golgatavandring som den svenska NATO-processen förvandlats till kommer att ha satt sina spår. Ja, att så tydligt bli påmind om realpolitikens hårda verklighet kommer för lång tid att förändra Sveriges attityd och självbild. Det mest förvånande är inte att Sveriges långa väg till mot NATO har blivit just lång utan att svenskarna är så förvånade. Jag tror det handlar om självbildsrevision. Vad tror du? Jag har inget att tillägga. Det är nästan som om jag vet inte, det är nästan lite mys. mys. <laughs> ja de missar ju en viktig komponent där då i sin... Det, det gör de de kommer inte upp i mysklass. Ja. ja, nej. ja. Nej, man, man, man får ju ta det i delar helt enkelt. Mm. Oh. Det är inte så svårt. Man behöver inte ha livlig fantasi för att koppla ihop det med vad vi pratar om på mysen. Och, och jag, jag delade ett klipp från 2021. Det handlar om Mike Pence och hur trovärdigt det var att han var fullkomligt obildad i den amerikanska konstitutionens utseende och funktion. Ja, och, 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 och ja. Du, ja, som sagt. Mm. Ja. ja, man blir lite matt ibland. Ja, ja. Erik Heisel har i vanlig ordning fångat ett ögonblick i tiden. I, ja, i ögonblicket då Sa inte Trump att Orban borde ha varit president i Turkiet? Det är något med Ungern, Turkiet och Sverige. Det måste vara något med Osmanska riket som spökar. Han den ja som blev turk. Ja, av Oskar menar han. Han andra. som saknas i artikeln. <laughs> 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 ja. Ja, Jag vet inte och turk... Ja, konstigt. Ungern hade sina som de hade konstigt. nazister också. Det hade de. Mm, ja, de, hade... de var... ja, pilkorsargänget där. Och de hade ja. Ja, en massa spioner och grejer ja. där. Det, var... det fanns en Wallenberg där också. Mm. Och vet du vad konstigt? Det blir bara bättre i Dagens Nyheter idag. Och, och, och det är barnhandeln på gång alltså. Ja. Skandalen med de stulna barnen förändrar historien om det solidariska Sverige. Eh, Vad var det, revision du sa va? Ja det sa jag ja! Ja, det, ja, det sa det, ja. ja just det, bra! bra att, ja. ja det sa jag ja! Ja, vilken tur! Ja. Det, det, kom, det kom till förberedelserna helt enkelt. Ja, ja. Eh, Veronica ska äntligen få en lycklig barndom. Det står så i det här brevet till den svenska adoptivföräldrarna i alla fall, eh, flickan ska föras från Chile till Sverige. Hon har redan föräldrar men med förfalskade papper kan en ex existerande efterfrågan på barn mötas. Ljusa spädbarn är dyra, mörka treåringar är billigare. Redan där börjar man ju liksom tycka att alltså vad fan är detta? Va? Men, men ja, nu vet vi att det är så. Ni... Det värsta är ju att det, det är troligtvis en jävligt rättvisande beskrivning av hur Ja, eller är, är det jag? Men ja men alltså det tror jag alltså så men vet du vad jag tror mer? Det är ungefär som det här med de här läkemedelsbolagen där. Som så att säga genom diagnoserna proviserar eh, fram att man tar läkemedel. Mm. Och de där läkemedlen är, är så att sagt, de har exakt de biverkningar som... Ja. Behövs för att sälja andra mm. läkemedel. Ja, jag, fick, jag, jag hade ju någon i, i örat igår där som tyckte det var häpnadsväckande med Börje Salmings ja, insjuknande hastighet. Men om det var medicinen som man fick, bromsmedicinen som skapade det där? Det, det vore ju förjävligt alltså. Men, men, men det är bara liksom en spekulation, en hypotetisk grej. Jag kan ju inte säga att det är så direkt, men det, det har förekommit sånt, det, det är helt säkert. Och, och det här, här rätt så osunda incitamentet alltså. Att sälja läkemedel förutsätter ju att folk... Ja, någonstans finns det ju ett motiv till att människor ska bli sjukare. Annars kan man ju inte sälja några läkemedel. Yes. Ja. Och inga företag vill se stora marknader försvinna. Punkt, jävla Veronikas lilla väska med barnkläder packas upp på scenen. Och det här blir bara bättre förstår du. Små kavata jeans, små bruna skor. Ni vet kanske hur treåringskläder ser ut. Ja, ni kanske tvättar dem eller viker dem eller kränger dem på en ålande kropp varje morgon. Kläderna är små men inte pyttesmå. De tillhör ett barn. Man har hunnit lära känna igen, Jag lära känna. Det var ett barn med sådana kläder som togs från sin familj och i Sverige en dag i mitten av 70-talet. Jag hade tur och fick före jul, förstår du, eh, tag i en av de sista biljetterna till Sammanflätade eh, på Dramaten. Var det inte där det gick någon annan, där man hade helhetsgreppet över den här typen av obskyr verksamhet? Jag tror det var det. det var ja. Ja, där Amerika Vera-Zavala väver samman den svenska adoptionsskandalen med sin egen chilenska exilhistoria. På scenen finns också debuterande Veronica Sverius. Det är hon som är barnet med väskan. och han blir medelålders innan hon fick veta sanningen om sig själv. Ingenting är egentligen särskilt nytt i den här timslånga föreställningen som närmast har formen av en av nerspelad antiteater. Det är som en stilla gestaltning av tomrummet, av allt som saknas. Vi känner till det som berättas om Salvador Allende, om tortyren, flyktingarna, solidariteten. Där är Olof Palme, där är bilderna på diplomaten Harald Edelstam. Tror du att det var mycket bilder på Göta Lejon där? Nej, det tror jag faktiskt inte. Inte på Per Rudberg heller kanske. Mm. Mm. Inga Stay Behind-människor kanske. Inte, någon. inte någonting oh, som om underrättelsetjänstkollektivet. Under mm. men, men de fick väl en, de hade ju något sån där litet underrättelsetjänstkluster de här gänget där nere också. Oh, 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 oh. Mm. Men det, det, det är ju också, en stor, här jag kommer inte ihåg exakt var det stod, men just det, det handlar om det som inte är där. Mm. Jag minns ju min egen och så var det väl lite med den här konspirationshistorien också, det var väl liksom det som inte sades som var grejen fast ändå sades. Då. Mm. Jag minns hur min egen pappa fick ett särskilt ljus i ögonen när han berättade för lilla Kristina om den svarta nejlikan som hämtade ut människor från koncentrationslägret på nationalstadion i Santiago och glömde människor Gömde hotade människor i bakluckan på sin bil. I pappas bok och min var det kanske Sveriges stoltaste stund. Det är nästan lite grann som Folke Bernadotte eller Raul Wallenberg va? Mm -hmm. Kan man säga? Det var ganska bra sagt ja, tycker jag. Man nästan känner igen det där modus operandit. Mm. Mm. Vi känner nu, undrar om det är samma bakom då? Ja, när det gäller underrättelsetjänsterna så var det ju det, men jag vet inte, kanske inte barnhandeln. Nej, det vet ju inte vi. Sådär. Men man kan Nej. fundera på det, om det skulle kunna vara så alltså. Tycker jag man kan. Ja, ja. Mm, faktiskt. Ja, vi känner alltså numera också till en del om Sveriges stulna adoptivbarn, och och inte minst tack vare granskningar i den här tidningen. Men I 60 decennier har internationella adoption till Sverige kantats av larm om oegentligheter. Kan man läsa på DNs temasida Barn till varje pris. I de dokumentära serieromanerna Palimp Sest och Den uppgrävda jorden har tecknaren Lisa Wåhl-Rim Sjöblom på ett ofattbart smärtsamt sätt skildrat både sin egen och andras korrupta adoptionshistorier och det svåra sökandet efter svar. Den statliga adoptionsutredningen skulle vara klar i höstas men den har fått förlängt till slutet av 24. Så passande. I en intervju från i somras berättade utredaren om lugnaktigt dödsförklarade bebisar, om parallella dokument, identitetstvätt och felaktigheter i alla undersökta länder. De stulna barnen är helt enkelt en definierande händelse för Sverige. En nationell skandal och en katastrof som jag inte vet om vi hämtar oss från. Nej, informationen vi får från scenen på Dramaten är inte direkt ny, men det händer något i den där sammanflätningen av två sp liksom så här. Det blir dubbelexponering på något vis då så där man ja, så, som ger det kända ny innebörd, lite som korstabulering kanske. Vi vet till exempel att systematiska försvinnanden var en central terrormetod hos de latinamerikanska militärdiktaturerna på 70 och 80-talet. Ja, och vad ska man kalla ett barn som försvinner med falska papper från ett sjukhus eller ett socialkontor, som försvinner för att det finns en internationell efterfråga på föräldralösa barn. Under ungefär samma period som svenska aktivister satt och skrev brev till förmån för försvunna och saknade människor i Chile och Argentina, så försvann alltså latinamerikanska barn från sina familjer till Sverige. Jaha. I en, den ena handen vet inte vad den andra gör. Eller? Och, och jag drabbas av, av svindel i salongen. Det är som att vårt förflutna löses upp och blir till något annat. Som att jag vet inte vilka vi är. Vi svenskar. Är det här den kultur som vi ska värna så käckt om? Tror du det är det? Ja, om man, man får bestämma. Så det är den här kulturen vi har, om. Ja det är väl den här kulturen förmodligen att folk som står upp och, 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 och tycker vi ska försvara Sverige och kanske patrioter utan att adressera djupa staten och, och Wallenberg. Det, det är väl det de vill, vill försvara förmodligen. jag. Ja jag antar det. Vad annars? Ja jag har ingen aning. Faktiskt. Mm. Ja Nej, men jag måste säga att det är liksom Det är nästan fantastiskt alltså. Ja. ja, ja. ja. Och för att göra det här ännu lite här, så för att göra mig glad, och så hade Gunnar Hökmark Skrivit en vers. Gökmark. Alltså, <laughs> oh. Och, och nu, nu blir det lite lytisk komik. Alltså, nu är det nivå på det här. Det jag, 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 alltså, jag har inga som helst tvivel om att han har intellekt nog att eh, eh, förstå. Inte driva gör det här. Ja nej men så kanske, eller han kanske till och med trivs med det för han, han, han borde mycket väl förstå hur dumt det här är alltså. Men okej, okay. ja, det... vi, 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 som jag skriver överst där, håll grytan kokande, det är liksom det det handlar om. Va? Det handlar om folkbildning och det är det vi håller på med. Sen kan man ju tycka att det borde vi bara slå näven i bordet men det går inte alltså. Nej. Det går inte. Nej, om det hade gått så hade det varit gjort. Ja, det går inte. Man har gjort oerhört noggranna bedömningar av hur folkbildningsläget ser ut, vilken typ av värdeladdning på informationen kan människor i gemen hantera? Hur når vi bäst genomslag helt enkelt? Och den vägen går vi på och då får man sitta så här och ja och så vidare. Eh, ja, den ryska regimen har tydliga avsikter att kontrollera och behärska en större delar av Europa. Om Ryssland vinner i Ukraina stannar inte kriget där och därför stöder vi Ukraina. Och, och Då är det här, ja, det här vanliga drabblet då som alltid står för, för vi ska tro att det här är seriöst. Då. Mm. Europas säkerhet och frihet avgörs nu på slagfälten i Ukraina när ukrainska trupper försvarar sitt land mot ryska invasionstrupper. Den avgörs också i alla de ukrainska städer som ständigt utsätts för bombningar och med terrorns syfte att slå mot civila mål för att döda människor, förstöra skolor och sjukhus, slå sönder elnät, allt för att försöka knäcka den ukrainska ekonomin och det är ukrainska folket. Det var alltså inte blinda barn och på den här gången. Men annars var det rätt mycket. Ja. Ukraina har förvånat och imponerat på en hel värld genom sitt försvar. Och, och det såg jag häromdagen, sin motståndsvilja och sitt mod att stå emot en av världens starkaste militärmakter. Det var ju världens sämsta militärmakt förra veckan, men nu är den, ja, ja, ja. Nu är den världens starkaste. Okej. Okay. Ja, ja. Den är helt utarmad också, trots att de producerar mer än någonsin. Ja, jag vet inte Hur, hur går det där till egentligen? Det är inte lätt att vara svensk och läsa svensk media nu. Nej. Ja det var jättekonstigt ju. Ja. Ja. Hade de ryska trupperna knäckt motståndet de första tre dagarna, det angreppet så som var planen. Det vet alltså Hökmark. Ja. Hade den ukrainska regeringen eliminerats och det förtryck och den satanistiska brutalitet som vi har sett i de ockuperade områdena rått en i en skala i hela Ukraina. Ja alltså det, det måste, jag, måste nog... <laughs> alltså. ja, det, det är os osökt, jag kan, bara, jag kan bara erkänna alltså i, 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 i mina svaga ögonblick nu så får jag för mig att den här informationen som och de håller på att hantera eller vad man ska säga alltså undrar jag hur grev ena eller andra för här om så såg jag nämligen något väldigt märkligt förstår du då klagade man på att ett försvin eller ett väldigt väldigt litet antal såna här leopardvagnar Var i drift alltså de saknade reservdelar och såna här grejer det var från Leopardvagnar från Tyskland då. Från Tyskland, ja. Ja, och det var hela 18 stycken de hade fått då och ett försvinnande antal. Ett försvinnande litet antal av 18. Är det, ja. ett, två då då, det är två då. Det väl inget som avgör kriget så kan vi säga. Nej, men, nej, men tänkte man från början att de här 18 stridsvagnarna skulle... Ah, jag vet inte om jag tror det. Ja. Nej. Uh, ja, Jag tycker det är konstigt. Ja, ja det är udda det. till och med för en som inte har ja, äh, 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 ja, och... ja ja, <trycker> ja. Ukraina hade inte längre existerat som en självständig nation. Ukrainarna hade mördats och deporterats i industriell skala. Eh, Ukrainska... Var... Ja, Ukrainska det det djupa staten alltså som är på dem? Jag vet inte hur, fan det, där, jag vet inte hur det där funkar. Alltså. Ukrainarna hade mördats och deporterats i industriell skala lite nazistiskt. Va? Ukrainsk ja. kultur och identitet hade förbjudits och forskningen eller förryskningen hade varit i full gång. Det vet vi för det har redan hänt i de ockuperade områdena. Men jag trodde de ville separera. Ja, det trodde faktiskt jag med. Men ja... <laughs> Nej, men det kanske var fel. Vem var det som sköt på de första åren där och från 14 till 22? Fråga. Jag har ingen aning. Nej, det är jävla svårt att veta. Eller? Ja. Man kan väl säga att det är precis som, ja, är precis som in, in, innan Ryssland gick in och tog Krim. Ja. Det har Det hände någonting i den västerländska förståelsen. Var det... Nej. Och man kan bara säga vad det gäller hukmarken. alltså tror han verkligen på det han skriver själv? Så det, är bara ja. mm. det hade varit en framgång för den ryska regimen i dess tydligt markerade avsikter att kontrollera och behärska än större delar av Europa. Därför begränsar, vårt, begränsar sig vårt stöd till Ukraina, inte till solidaritet med Ukraina, det handlar lika högre om oss själva och om försvaret av Europa, Sverige och vår säkerhet. Om Ryssland vinner i Ukraina stannar inte kriget där, tvärtom. Då har kriget belönats med sitt byte och fria människors offer. Då ja, Putin kan samla kraft inför nästa byte. Det finns därför inget fredsavtal med den ryska regimen som ger fred. Man måste ha krig med den hela tiden alltså. Ja. Mm. Ja, Bara styrka som tvingar despotin att respektera gränser. Ja, Ryssland har inte hållit något fredsavtal och inte respekterat den internationella rätt som är grunden för fred. Ja. Det är många som inte är så pigga på den här brottmål, internationella brottmålsdomstolen. Regimen ljuger inför den ryska befolkningen och inför omvärlden. Det är enbart Europas vilja och förmåga att försvara demokratin mot despotins ändlösa krav som kan ge oss fred och värna vår frihet. Ja, det folk, ukrainska folket har inte lyckats med mer än... De, alltså de har lyckats med mer än någon, någon, någon kunde tro. Ja, det vet jag inte. Men frågan är vad de har lyckats med, med. de har två stridsvagnar som rullar och så vidare. Jag vet inte. vad man trodde ja. också. Ja, det kan man säga. Mm. Ja. ja, men det, så kanske man kan säga. Någon mera insatt kunde tro. Det kan man tänka sig. Du kan ha... ja, det kanske inte har... det ju de här siffrorna alltså. Det där är ju märkligt alltså. Mm. Ja, den ryska anfallsarmén har anfallsarmé eliminerats med mer än hälften av sin förmåga i form av soldater och materiel. Stora delar av områden som ockuperades tidigare har återtagits. Ryssland har, kan inte längre använda Svarta havet för sin flotta. Mm -hmm. <laughs> dagligen, ja, dagligen stupar tragiskt nog närmare tusen ryska soldater i den dödsmaskin som den ryska ledningen för krig med. Att Ukraina inte lyckas bättre mot de ryska trupperna beror inte på Ukrainas kommande utan på att vi andra, vars frihet nu försvaras av Ukraina, inte ger dem tillräckligt stöd. Det är som att vi fortfarande intalar oss att det enbart handlar om Ukraina. Men så är det inte. Sanningen är att när vi deklamatoriskt säger att vi står bakom Ukraina säger vi också eh, som det är att Ukraina står framför oss. Och Hade vi insett att kriget ytterst handlar om vår egen frihet eller vår frihet vår och våra liv och våra städer, våra elände, vår industri och våra hem, hade vi inte tvekat att agera för att så snabbt som möjligt Ja, med största möjliga förmåga att producera ammunition, Gripenplan, Archers, stridsfordon, bistånd med stridsvagnar. Vi skulle inte göra försvaret till en fråga om en fredstida budgetmangling eller produktionen av livsavgörande ammunition till en byråkratisk upphandling. Vi skulle ha agerat med full kraft för att försvara vårt samhälle. Jaha, ja om kriget tog fler steg vidare in i Europa vore priset i form av människoliv, förstörelse och uppoffringar oändligt mycket högre. Den ryska regimen har visat att den inte bryr sig om vare sig avtal eller politiska hänsyn. Den har sänkt tröskeln för att angripa andra. Vill vi stoppa kriget, kan och måste vi göra det nu? Det är därför vi återigen samlas idag, måndagen den 12 och kommande måndagar på Norrmalmstorg i Stockholm och på många andra ställen i Sverige tills Ryssland tvingas, ges, ge, tvingas ge upp sitt krig. Ja, vad ger du mig för den då? Inte något. Nej. Inte någonting, mått som är med, Nä, vad som helst. Nej, vad konstigt alltså. Jävla ja. Ja. Men ja, vi kan väl se det som en del i folkbildningsprojektet. Ja, det den måste, det måste köper, man ju. Ja, ja. ja, den som köper in på det här, det är bara att Ja, för det går inte, jag vet det inte går att göra så mycket tydligt, tydligt, mer tydligt. Ja, man kan skriva att ingenting är sant. Ja. <laughs> jag trodde du skulle säga att ja, ingenting är längre som förut. <laughs> ja. Alla gamla, gamla sanningar, sanningar är vidst. slut. Så ja. är det också då va? Ja. Ja. Det är det Jag... gamla sanningar de var vals. Ja, stämmer inte alls. Ja. Dra en vals säger vi i landet ja. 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 Ljuger. Ja det kanske är så ja. Mm. Mm. Det är mycket med ja, med svenskanpassningen. En av de här grejerna är naturligtvis då som en konsekvens av det vi just har pratat om då med det här med självbilden och, och mm. ja, att det fortfarande går att hålla på som Hökmark utan att han åker ut. Liksom. Utan det till och med finns en poäng med att göra så för att de här sista äggen då ska bli lite hårdare inuti och lite mer kokta, alltså vitan ska koka lite till. Alltså. Mm. Mm. Ja, det, ja. Det, är det, det är det enda sättet att se en sån här tycker mm. jag. Och, och Därför är det är ju så att det får en bra barn att drukta får man höra sanningen och därför måste vi mm. så att säga, mm, Vi måste inte ha det där med alkohol så mycket då, utan vi måste ha andra medicinska grejer, det är mycket bättre. Mm. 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 Det är ju bättre pedagogisk effekt på det helt enkelt. Mm. Mm. Anklagelser om eh, ja, hot och grämsel, skrämselmetoder sprids runt om i landet. En dag ringde en toppolitiker upp och konfrontera ingen mindre än Systembolaget där då. Ja, Anitra Sten var hövding en gång i tiden här med Vin och Trädgård och den härvan som ingen åkte fast förutom dem naturligtvis. Vin och Trädgård, men inte någon på bolaget. Eller. Mm, mm, Precis. Hon ja. Alla hade legat i den hette i folkmund på Försvars Gunnar Petro var generaldirektör där. Han var även släkt med Bengt Westberg. Det var liksom en sån här ett politiskt adelskluster men det var så mycket oegentligheter det dök upp där inuti. Ja. Snudd på incest. Ja, men det var väl med att de här tjänstemännen var inte så riktigt roade av den här, mm. Ja, den politiska yvigheten. Det fanns sådana då? Okay. Ja, det fanns sådana som satt som, mm. som, som, så liksom stopp för mm. hela den verksamheten. Vi fick lägga ner det där istället då. Mm. Mm. Ja. Systembolaget hotar med skräcken, de vet exakt vad de hotar med och det här, det här är ju liksom riktigt eh, speciellt alltså. Så skriver Elisabeth Tandringqvist i sociala medier före jul. Flera besök hos svenska alkoholproducenter har fått den Centerpartistiska riksdagsledamoten att ilskna till rejält. Vad hon möttes av var vittnesmål om ett aggressivt påverkansarbete. Ja, vad heter det då? Är det... Hänsynslös extremism eller vad är det för något? <laughs> det är inte våldsbejakande ännu Nej nej nej. Jag vet inte. Systembolaget har uttryckligen, men också som förtäckta hot, sagt att eh, man kommer att sluta med det lokala småskaliga sortimentet om förslaget om gårdsförsäljning blir verklighet. Ja, det har absolut gått för långt. Hon tog telefonen och knappade in numret till det statliga bolaget. Tvivel och rädsla. Med det här. Förslaget om gårdsförsäljning får både förespråkare och motståndare att mobilisera. Ja, jag vet inte riktigt varför. Borde det ens... I alla andra länder tror jag utom eh, Sverige. Eller jag vet inte hur det är riktigt. Men ja, det är det... Skandinavien och Danmark. Ja, men fan undrar inte om både Finland och Norge har något liknande systembolag. Ja, Alko heter det väl på va? Ja. Och även ja. norrmännen har nog, de får fan inte köpa, men de får köpa i affären, och fick jag väl köpa ja. det, det är affären. Det men jag, hur att, kommer det sig att det det rest men om vi nu tittar så här, vi tittar på de här. Den här adoptionsartikeln till exempel. Mm. Ja. Och, eller de här artiklarna som vi har tittat på överhuvudtaget. Det handlar ju mycket om vår självbild. självbild ja. Ja, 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 ja. Ja. Men så. hur kommer det sig då att vi tror så här att Resten av världen, där bedöms befolkningen ha så mycket omdöme att de faktiskt får hantera det där efter eget gottfinnande. Men inte här. Inte här. Äh, inte här. Det är konstigt. Ja, det kan man absolut mm. tycka. Verkligen konstigt. ja Sen mm. vet jag inte hur de har det i Nordkorea och så men. <laughs> Nej det vet ju inte jag heller faktiskt det kan man ju säga så. Mm. Ja. Och, och jag skulle nog säga att det här, det här är frågan om att själva Systembolaget som sådant alltså. Det mm. är lika framgångsrikt för ja, så att, säga, att begränsa alkoholkonsumtion alltså att man inte använder individens egna fria vilja för det. Utan man istället använder en pålaga, gör det förbjudet och det är inte alls som med små mm. barn att då blir det liksom... Det blir lite mer spännande Men sen mm. så, så fort du gör så här med någonting så uppmuntrar du också till kriminalitet runt omkring det. Ja, naturligtvis. Exakt alltså. Givet. Mm. Men det är det inga problem till exempel att bli av med, med, med drogkriminalitet, legalisera allting. Mm. Nej, nej, nej. Ja, jag, jag kan att allting borde vara lagligt, men med det sagt så då borde det också finnas information om allting. Ja, här, för men så är det. För den som är på precis. något. Ja. Och vi kan nog inte, vi har ju varit inne på det för vi kan inte bara släppa allt fritt och mm. gå flera generationer åt helvete. Det tror jag inte riktigt på. Men ja. det är ett sätt att göra det. Nej, jag tror att det här, det, liksom, det ska bildas opinion kring det här och folk... Men, men jag tycker det ändå det verkar konstigt det där att... Det här med folkhälsoinstituten, de har ju inte haft ett enda rätt i något sammanhang överhuvudtaget någon gång. Någonsin. Inte så vitt det är känt. Nej. nej. <laughs> mm. och, och den svenska narkotikapolitiken den har ju verkligen varit en succé alltså. En internationell succé. Mm, precis alltså. Ja, jag vet inte. Märkligt. Mm. Ja, det är ja, visst, lite opinion för att folk inte ska vilja vara så jävla kontrollerade i allt och allting. Ja. Men, men det, alltså, det är ju bara en vilja att inte vilja ta eget ansvar. Ja. Varför vill man inte det? Ja, det Förstår det, det man inte var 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 man, man kan inte möjligtvis få mer frihet än vad man är själv är beredd att ta ansvar för? Så är det exakt. Så och hur kommer det sig att man inte förstår det? Då förstår du det. Hur kommer det kommer sig att man inte förstår det? Vi skyller på den kognitiva formateringen utav de sociala ingenjörerna. Det kan man göra i och för sig. Mm. Ja, det, kan man göra. det är ju det det inte en liten del utav det så, så. Nej. Nej, Vi hoppar över till USA. Nu är det, liksom, det pilsnerbuskis där också. Alltså. Det, det är ett mig fan som... Ja, man skulle kunna tro att det är Sundsvalls kommun alltså. <laughs> ja, det är helt otroligt alltså. Ja, och jag börjar så här då för att liksom sätta lite ja, anslag i det här. Och, mm. Vi börjar så här då. Vem är det egentligen som bestämmer? Och Den här andra mandatperioden skriver jag då. För, för mm. i helgen var det då ett sånt här rally då i Iowa. Mm. I USA, Donald Trump var där och då så pratade han där och så sa liksom Ja, sa han någonting så här. Och, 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 ja men du är ju president skriker de så då i publiken och så, så ja och då skri, svarar han då a lot of people doesn't understand what they mean by that. Säger han då i Iowa. Mm. Och, och det här föregick, för eller jag vet inte om man delar det här med New Jersey. Kanske för då såg man då hur New Jersey låg och sköt. Men jag hade, kanske inte delar med skitsamma. Det, det, jag visste att det skulle bli ett för svårt så där, men då var det New Jersey låg och understödde eh, eh, amerikanska vi alltså Am krigsbåtar. krigsbåtar alltså, ja. mm. Mm. Och nu New Jersey tillhör Iowa-klassen. Mm. Ja, och det här gamla, gamla fula tricket det hade de från eh, den här artikeln med eh, barnen där från Chile. Det var, mm. det var just vad den här Göta Lejon ägnade sig åt. Alltså. Mm. Där låg hon på säkert avstånd och, och skyfflade in då Ja, mm. Rätt så mycket ja, varmt järn. Liksom, ja. mm. Varmt järn och sprängmedel. Ja. Heavy metal falling from the sky. Levererat skyline. i ja. hög ja. och, och, och vad handlar det här om då? Jo, eftersom det här chain of command. Då är vad den är så blir i alla fall den amerikanska säkerheten totalt demolerad. Alltså. För det bär sig inte bättre att den här försvarsministern Lloyd Austin då ligger inlagd och ställföreträdaren, då, eller ställisen som jag skriver då, mm. eh, låg ovetandes på beachen i Puerto Rico. Va? Och eh, administrationen, de visste ingenting om det Så det fanns ingen som hade, så att säga, ratten på, på den militära bilen. Det kan man säga så här, Det finns bestämmelser som reglerar sånt. Det får inte bli så att en ligger på sjukhus, en annan är på playan och, och en tredje är ovetande i källan hemma i Delaware. Va? Det går inte. Nej. Så kan man inte ha det alltså. Och Det här gör ju då att Joe Biden ser ju ut som ett riktigt dåligt skämt alltså. Och, och det, det ser så dåligt ut så att eh, man får nästan intrycket av att det är, är meningen att det ska se så här dåligt ut. Mm. Det kan man säga. Faktiskt. Precis som allt annat de senaste tre åren alltså, ja, ja. Men han har han gjort någonting som varit menat att få honom att framstå som bra på något sätt? Ja, det, det, för det blir ju mm. lite konstigt för nu har han börjat orera och svamla om den här Insurrection Act ja, alltså, ja. alltså när reguljär militär kan komma att operera på amerikansk mark, vilket knappast någon i den djupa staten eh, kan tycka att det är så där jävla lämpligt alltså. Så är det nog ja. Det är jättekonstigt alltså. Det är hög sannolikhet. Ja, och han kommer i alla fall att fortsätta vårdas då på sjukhus, men återhämtar sig väl enligt försvarsdepartementets talesman Patrick Ryder. Samtidigt ökar trycket på Pentagon och förkl på att förklara då varför beskedet om åsikts sjukhusvistelse dröjde från den första till den fjärde. Men på, på ett par, tre dagar där, då hinner man ändå ställa till lite för förtret. Ja. Om man är lagd åt det hållet alltså, menar jag. Mm. Ja. Och, och, flera republikanska senatorer efterlyst konsekvenser. I det här fallet. Och, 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 ja, hanteringen av ärendet var ganska chockerande tycker James Langford från Oklahoma. Och, och att Austin i egenskap av försvarsminister är skyldig att informera om huruvida han är spelbar eller inte. Ja det kan man ju säga. Alltså. Ja. Och det är ju väldigt konstigt. Vem är det som bestämmer där egentligen? nu Bra fråga. Jag tror mm. vi får höra mer om det här veckan i alla fall. Ja det tror jag också. Jag tror också faktiskt. Mm. Det kanske kommer fram då vem som bestämmer. Ja det kanske kan... det. är ju Biden. Ja men precis. Det, det är ju det eller något annat liksom. Mm -hmm. mm, det kan man ju säga. Ja vi får se. Ja. En du... bra stort på veckan i alla fall. Ja. Och här i Sverige måste vi naturligtvis stärka försvaret nu alltså. Det... Blixtbrott om eh, högmarkan, drömmer jag om att ta på sig gamla 58 och, och krypa ut i skyttevärnet igen. Han alltså. ja, önskar jag mm. inget högre. Så. Ja, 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 ja. Mm. Ja, ja. Och Den eh, sittande försvarsberedningen nyligen presenterat sin rapport Kraftsamling som behandlar inriktningen av totalförsvaret och utformningen av civila försvaret. Alltså. Och Rapporten har många förtjänster nu framhålls klart att utgångspunkten för planeringen och åtgärderna för det civila försvaret ska vara krigsförhållanden. Och, och Det kan man väl kanske säga kan ha sin poäng och det passar ju ganska bra ihop med den här Proposition 74 som vi och sen det här... Uh, Defense Corporation Agreement som både Sverige, Finland, Norge och Danmark. Och, Danmark. och tre av dem är dessutom monarkier, kungahuset. Uh, ungefär ser stabilt ut som brulépuddingar i mikrovågsugnar. Lite åt det hållet. Så... Ja, det var upp till henne sa kungen om Margrethe. Ja. Margareta, behöv... Margareta, Margareta behöver ju inte säga så mycket, för hon abdikerar ju. Hon har ju tagit bort alla andra i kungahuset utom han som ska vara Han, han verkar ju nästan vara av... ja, vad ska man säga? avvecklingsledare. <laughs> avvecklingsledare <laughs> låter det visst. Mm. Ja men lite så va. Ja ja, ja. lite som Charlie borta i... i... Men, men om man säger så här, återskapa de här myndigheterna från kalla kriget de krigssituationerna som var då. då. Det, det, och det kan man ju finna en poäng i. Men det, det verkar ju mest som man då anpassar man istället organisationen till det här förvaltningsstödet som ska komma då genom det här dcat. Mm. Det verkar liksom vara den tågordningen. Ja. Och, och det kan ju vara så att de här svenska, danska, norska och finska grunderna för statsbildningen inte kanske håller riktigt streck. Mm. Mm. Kanske till och med, det kan, man vet ju inte, kanske man skulle ha ensa upp det. Varför, varför, varför har man rätt att ha en egen för i ett land på det viset? Om man, om man å andra sidan kräver att man ska få vara med i internationella samarbete. varför ska man inte anpassa sig till regler som gäller för alla då? kan man ju faktiskt tycka. Det verkar väl rimligt. Vi är ju ganska pigga ja, men... annars på att sanktionera sådana alltså, som inte gör som vi vill. <laughs> ja, det, det är, är det? en trend. Ja, ja. Ja, ja, visst, visst. Ja. Så, så egentligen kan man ju säga att det vore väl det bästa då om vi hade så att säga, samma konstitutionella förutsättningar allihop. Och det var någonting som faktiskt länder gick med på och inte främst var ägnat, länders befolkning är med på ska jag säga, och mm. någon som frä, inte främst var ägnat alltså, att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Kan, skulle, ja. Jag tror det skulle vara bra. Alltså. Ja, alltså jag kan tänka mig att ställa mig bakom en sån här. Det kan jag också. Faktiskt. Jaha. Och nu... och, och det, det är ju mm. så här också. Det är det enda alternativet som finns. Ja, det är det dessutom. Det dessut ja, nej. Tål, Liksom bara alltså, till er nu alla människor. Ja, precis. Aha. Hemliga dokument. Nordea utreds för. Gett här. Jag Tänk att det kommer fler av svenska grejer om svenska banker. Är inte det konstigt? Mm. Mm. I åratal bröt storbanken Nordeas danska filial mot penningtvättsreglerna. Tänk om de inte upptäckte det när det var Danske Bank då? Rapporterar Berglindske Business och hänvisar till konfidentiellt material från den danska finansinspektionen. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Jag satt och läste igenom det här, den här alltså. mm. och, och Jag får det intrycket i alla fall att det, det är inte lite grann. Alltså man, kan, man kan säga att det är ganska vidlyftigt när det gäller att ge bort befogenheter. Mm. Det, det kan man nog säga. Gör man det Utan att ha över... det så är förstått man det. Ja. Så är det. Mm. Ja. Och, och man kan säga så här, det, det känns inte som det där är något som är tillkommet på en höft heller. <laughs> och, och sett i ljuset av det här som kommer här och nu, så verkar det precis mm. som att, nej ja, men vänta här nu, alltså det är, nu är det stor upphetsning på gång. Mm. Ja det, grejerna alltså ska kunna kugga i varandra kan man säga. Det skulle, man kunna, säga, det det skulle som... kunna vara tanken alltså. Det börjar mer och mer ja. så såg ut. Ja, Man kan säga såhär, är det inte det, ja, då, då står vi inför fria kriget. Det är helt säkert. Mm -hmm. Mm -hmm. Det är 100% säkert. Ja. Då, blir det inget då blir det inget roligt någonstans. Nej, nej det är helt säkert. Mm. Men ja, det är väl så att de måste nog kanske få upp folk lite på tå sådär. Ja, nu, nu är han ju stökig, Kim Jong-Un, eller hans syrra kanske är än, ännu mer stökig. Hon verkar lite lömsk, lite sötsmå. Ja, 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 Småsöt tack. och lömsk och farlig sådär. Ja, ja visst. dödlig kombination. Ja, ja, visst. Hon, och, och, hon ser ut med en riktig troligt. presumtiv giftmördare. Hon ser ut att kunna masken. Ja, <laughs> det gör hon. Ja, Se, ja precis alltså. Och, och ja, det där är ju konstigt alltså. Och Donald Trump han ger sig på Abraham Lincoln där och han borde ha gjort mer, han kunde förhandla. Och för att komma undan det här amerikanska inbördeskriget. Här. Och, och han säger då att han tyckte det var liksom Ändå på något vis lite omöjligt. Men då hade inte Abraham Lincoln blivit Abraham Lincoln Då hade man varit, bara varit någon gubbe där. I det där. Ja. Så jag vet inte. Det är konstigt alltså. Väldigt, väldigt konstigt. Just nu. Men jag tror att det hänger ihop ändå alltså. Mm. Man, man och, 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 nya Mustchefen must här då, chef för militär uh, militärens underrättelsetjänst, Must, säger till då, Sveriges Radio Ekot att Rysslands förmåga att agera mot Sverige har försvagats av kriget i Ukraina men det är inget skäl att sänka garden. Uh, han heter Thomas Nilsson numera. Ja, det finns inget andrum här. Ryssland är uppbundet av kriget i Ukraina och påverkade av sanktioner, men det kommer att fortsätta bygga upp sin förmåga. Ja, men det tror Jag tror det stämmer. Det, det är väl ingenting och, och vi måste väl ta ansvar för vårt så att säga. Och Ryssland är uppbundet av krig i Ukraina. Det kan man säga i alla fall. Den där speciella organisationen och eller, ja, organisationen, men insatsen då, operationen. Och, och påverkade av sanktioner, ja det är de ju också. Sen att det inte påverkan är någon, till något dåligt, det hör ju liksom inte dit riktigt. Men det stämmer ju det han säger i alla fall. Och det kommer att fortsätta bygga upp sin förmåga. Det kan man räkna med. Så länge den djupa staten inte är öppet eliminerad så att säga. Ja, alltså ja, ja, ja. Hörde, men såg, jag håller ju med Jag tror inte heller Ryssland kommer att ge sig för de har utfört det de har satt sig i sinnet och nej, men, utföra. Och nej, det stoppar men inte Ukraina på det. Det gör det inte. Det. Däremot så innefattar det inte alls några militära erövringar Vad Europa, bara fett. Nilsson säger vidare att mycket har gjorts men mycket återstår att göras för att stärka den svenska försvarsförmågan. Det är klart, det kan man ju säga. Om vi har fienden inom oss så är det naturligtvis så att det måste göras en hel del. Alltså. Mm. Ja. De senaste åren har myndigheterna till exempel fått utökade möjligheter att dela information mellan sig. Jag undrar varför det har varit vattentäta skott tidigare? Vad kan du, tror du det kan bero på? Om det handlar om institutionaliserad korruption till exempel? Och det kan förhinder... bara beror på att de med makten vill allas väl. Ja precis. Mm. Ja. Mm. Och, och det här i alla fall nu när man har fått med medel så har det lett till att man har kunnat förhindra terrorbrott. När man börjar samköra saker, sam saker mellan myndigheter alltså. Då upptäcker man att det ska begås terrorbrott alltså. Hur, hur kan tänkte... det komma sig alltså? Det är häpnadsväckande. Mm. Jag tänkte jag alltså jag var nästan hade ja, spetsat in mig på, låter som, låt, som jag hade förväntat mig faktiskt lite terrorbrott under jul och nyårshelgerna. Det var ju förvånansvärt lugnt. Jag... Ja, men jag vet inte. Ja, nej. Jag vet inte heller riktigt om jag. Ja. Alltså det där terror. Det blir, alltså här i Sverige tror jag inte det är. Jag tror inte det biter riktigt sådär. Alltså, det är ingen som mm. tror på det där på riktigt. Liksom. Mm. Nej, det den, det den, finns den... ju den annan sverigedemokrat fortfarande som, som, ja, som, ja. som tror liksom att vi utvisar alla araber. Finns det några människor som tror något sånt så finns de, eller Sverige. Det, det, mm. Men de, de, de är väl färre än någonsin. Visst. Det kan vara ja. också så som ja. så. Att det där, den kulissen är inte mm. längre. Det kan vara så. Hoppas det. Ja. Ja. Det är ju väldigt märkligt alltså. Och som sagt, det är ju en riktig, ja, oh, speciell situation. alltså. Det när, när, när det är så här, det får man ändå säga. Mm. Ja, ja när, när de på Must upplever sig antrutna, liksom, mm. då, då är det väl så. Då, då gör de ju det. Ja. Som sagt, Själva har jag och, Ja USA kräver omedelbart svar och kommer att betala 100 miljoner kronor. Och, och då kan vi säga så här Räcker det med att skriva att det är the usual suspects global? global suspects, mm. kanske man ska skriva då. Ja, det är finansiering av Hamas de vill ha. Ah. Och Vet inte de det. Det, är det? Jag vet inte om jag verkligen tror på Ja, Men vi kan säga så här att vi är här. Ni kan swisha de där pengarna till oss och, och, och så säger vi så här. Vi är helt säkra på att den svenska djupa staten mm. inte saknar beröringspunkter och samröre med det här. Och, och jag skulle kunna gissa på att ja, Nordias penningtvätt i tiden det var ju rätt så mycket pengar och såna grejer. Och sen har det ju varit en stund bak med Ukraina och Swedbank där och Bonnesen och... Mm. Och vi kan gå ännu längre till mm. Och sen finns ju SEB som vi alltid kan ta fram. Men, men det var ju mycket enklare för då kunde man ju börja säga, men det var ju ISIS. Mm. Mm. Och så har vi ju Ericsson. Ja. ja. Ja, men alltså 50 miljoner tycker jag, det, det kan man skicka hit. helt Ja, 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 visst. Mm, mm. Ja. <laughs> ja. och så har vi den här, det, här med, det här med läkemedelsbolagen, mm. alltså det ett immaterialrättsligt bedrägeri vars främsta syfte är enskild vinstmaximering. Alltså med andra ord det perversa motivet att göra människor sjuka. alltså. Det finns inte mycket mer att säga Det är egentligen tycker Nej. Det, nej. det där är liksom... Det enda man kan Det är det som jag sa innan då, att det finns ingen läkemedelsindustri utan en kemindustri Det är det mest grundläggande. Ja. Det kan man bra att veta. Är... Och då ska man ha klart för sig att det, det, när det gäller läkemedelsindustri. Det här är ju licenspliktig eller tillståndspliktig verksamhet. Mm. Så det är liksom inte bara för läkemedelsföretagen att köpa in kemikalier hur som helst. Det kan man nog lugnt utgå ifrån. Och då från kan att man säga så här, är det är liksom ingen, ingen tillfällighet heller att de här kemiföretagen kontrolleras av samma intressen som läkemedelsbolagen. Det kommer liksom inga andra frifräsande typer. Ja, jag har sagt det förut, så här igen. varför finns Bayerans fortfarande? Med den historien, så med det. Mm. vad fan finns det att säga? Nej, det finns ingenting att säga. Djävulens kemister kan man säga. Ja det kan man säga. Mm. Idag startar i alla fall den längsta strejken i de tyska järnvägarnas historia. Jag gjorde inte någon insats för att kolla upp järnvägsbolagens historia men jag antar att det var i alla fall i Sassnitz och så där så var det järnvägar och, och jag vet att von Rosen höll på med järnvägar. Och, Ja, Jag vet ju att han, någon Wallenberg där runt ja Voskaren andres tid ungefär. Han ja, hade överinvesterat sig i järnvägar. Jag, jag tror att det finns kopplingar till järnvägar här. Mm. Kan, kan vara så. Man kan även ju notera att bland det första som, som sprängdes när första världskriget bröt ut. var järnvägen, det var järnvägen österut mm. från Tyskland. Mm. Ja. Mm. Och, och ja, De omgivande länderna ansluter sig till den här strejken i alla fall. Och, och, man kräver då, oppositionspartierna i Tyskland kräver en omedelbar minskning av biståndet till Ukraina och bestyr pengar till att man ska styra pengar till den tyska budgeten som är på väg att kollapsa på grund av höga energipriser och sanktioner mot Ryssland. Då. Mm. Alltså känns det inte lite grann som att man spelar det på så vis att inte ens en tysk en romantisk tysk ska kunna missa att, att, att fan, vi måste nog byta fot liksom. <hör> äh, ora, nu kommer det information som tränger igenom romantikens slöjor <hör> för tyskarna. <hör> ja, penningpungens penningspungen, <penningspungens hör> tunga makt liksom. Mm -hmm. Ja, den är globalt ja. jävla faktiskt. Det är ja. människor som pengar runt om i hela Mm. Ja det är speciellt och här så kommer en bild här då och det är skrivit jättedumt. Alltså, och här förstår jag verkligen vad gör han för någonting, Xi Jinping där med handen. Han ser ut som han hette Donald Trump, han gör också sådär jämt. Konstigt tecken alltså. Ja, Malcolm liksom... X, Den svarta pantrarna körde ju det. Ja, var det så de gjorde då? Ja, fast de kanske reste Ja, men det var väl mina knuten näver liksom. Ja, de hade ju en knuten näver. Ja, men här jag, är Jo, men den är i handflatan framåt. Sådär ja, konstigt. Så är det. Ja men det handlar om Ja skitsamma. Ja. Och men visst det är det, det, det. absolut att man har sett Donald Trump göra exakt ja. så. Ja. Och, och ingen går längre säker. Kinas regering intensifierar jakten på korruption. Ja det är ju det där med den här uh, Deng Biao där. Mm. Ja. Mm. Det där är konstigt. Och han var alltså då. Ja. Xi Jinping var hans skyddsling liksom. Mm. Så, mm. så har, har de... Ja, konstigt att de inte förstod någonting alltså. Eller gjorde de det? Jag tror faktiskt att de gjorde det. Ja. Det blir allt svårare att värja sig från intrycket av att de faktiskt förstod. Mm. Ja. Och ja. gjorde motdrag. Ja, men ungefär så. Skörda, alltså. ja, ja, ja. Du... Sen kommer det väldigt märkligt, Donald Trump är arg på magneterna. Ja, det är därför jag har inte hört ett ord om det utöver det här. Jo, men det, det handlar om de här katapulterna på hangarfartygen. Mm. Och Det innebär ju då att, och det fattar hur liksom snart kommer det till och med en vanlig svensk fattar det när jag berättar det. Och, och, det är ju rätt mycket kraft i en sån där och då har man en, en sån här magnetkoppling då i den här. Ja, eller då en, så att säga det är en elektromagnetisk drivning på det här då så att säga. Mm. Men, men vad fan händer då, om låt säga om du har kommit halvvägs eller 75 procent. Ja, och sen går den där av, eller så slår den där av bara, pang. Det är en elektromagnetisk historia. Tar du bort strömmen så släpper kraften. Mm. Mm. Liksom. Ja. Vad händer då? Det. Ja, men då, då är det som att skjuta slangbälla liksom med, med halvspänt. Ja, ja, ja. Alltså, då kommer, de kommer liksom ramla men ner Du får ju bara 75 procents kraft då. Har ja, du räknat men, alltså, med 100 och ja. över 100 så lär det ju inte gå som det var men, tänkt. Men så, så blir det ju så liksom. Ja, och, och det här är ju liksom ett riskmoment. Så, jag menar, det är klart att om man har något sånt system som är känsligt då för yttre påverkan eller motsvarande då då, då. då blir det ju lite tokigt då. för man kan vara säker på att en presumtiv fiende missar väl kanske inte just den. Alltså man kan väl säga så här att man undska, i, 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 insatserna mot de katapulterna med elektromagnetiska vapen. Ja ja, som sagt. Men de skjuter du alltså iväg flygplanen som typ slangbälla? Ja alltså katapulten fungerar sådär som så. mm. ingen aning. <laughs> mm. Ja, nu, nu i alla fall utfall, utfall mot magneter. Det var egentligen ja. jättekonstigt det där alltså. Mm. <laughs> ja. Ja. Det där är ju som det är alltså, får man nästan säga. Va? Ja, det är stora frågetecken här. Alltså. Men det är ju konstigt att man tar upp det där, då är man är på magneter. Mm. Det är mm. en jävla udda grej att ta upp alltså. Det... Ja. Det är det. Faktiskt, det måste jag nästan säga är väldigt speciellt. Mm. Mm. USA kan undvika nedstängning då den 19 januari om de får till det här med ja, kongressen då. Och i senat och Mm Förr eller senare kommer de inte få till det där. Så är det. Mm. Så. Men den här gången kan det väl gå bra? Men jag tror att, för Han sa väl då att det var 34 dagar kvar till Iran mm. hade kärnvapen? Mm. Jag och, tror den nedstängningen, om den är behövlig, den kommer just när den är behövlig och inte urdjupar statens prestige. Men så kan det ju vara? Liksom. Det skulle kunna vara så. Det kan ju vara planerat så? Mm. Ja. Om det nu finns en planering. Alltså. Om det, är det inte precis bara, alltså. bara går på lösa boliner och skjutsar. Ja men eller hur. Precis så alltså. Mm. Och, och det här vet vi ju då allihopa faktiskt att det här med, ja det handlar om ekonomin, alltså det ekonomiska systemet, det här med de här budgetunderskotten och det är något konstigt här. Ja. Och, och, I Omni står det så här, Trumpreformer kan dubbla inflationstakten, de är helt galna alltså. Och jag, jag, jag börjar så här, vem vet alltså nu. Ja, kanske de ekonomiska teorierna är vad som är helt galna för att dölja att systemet är helt dysfunktionellt ur ett långsiktigt hållbarhetsperspektiv. Ja, vem vet, kanske det, var, kanske det är så. Kanske man måste dölja det för att inte få skulden för att man inte har agerat när det väl havererar. Kan det Lycka vara till. så? Ja, jag vet ju inte hur det är, men jag får en känsla av att om det är så så, så, så kan det ju vara så de har tänkt. Mm. Mm. Men det här måste ju gå med viss pedagogisk marschtakt alltså. Och det är mm. ungefär 112 114 steg per minut alltså. Ja. Så mycket? Det vete fan. Jodå. Hoppas mm. det. Det är nästan som som en 40-millimeters automatkanon. Alltså. Mm. Mm. Ja. Sådär. Ja. Mm. Och öka knäuppdragningar också. Mm. Och ja. Och eller ja medelsvår? Ja. Medelsvår intellektuell terräng kallar Ja. ja. Ja och, och rekordmånga toppolitiker är under utredning för korruption i sina Tänk att det kommer nu också. Samtidigt som det här händer i USA. Samtidigt som det här med... Man pratar om hans ekonomiska insatser. Samtidigt som systemet befinner sig i det skick det gör. Ja. Mm. Jag såg det var någon kinesisk skuggbank som hade ansökt om Ja, och, och de här korrumperade i Kina de finns ju i, i ja, Folkets befrielsearmé, alltså PLA. Mm. Ja, bedömare säger att tillslagen visar hur djupt rotad korruptionen är i landet men också att det är ett sätt för president Xi Jinping att stoppa kritik mot hans ekonomiska politik. Det verkar ju precis som han är ju helt galen han också. Och, och Håller på med ekonomisk politik som är helt åt helvete. Ja de enda vettiga nationella ledarna som finns det är väl troligtvis i Sverige. Ja det tror jag också faktiskt. Det är liksom mm. högborgen för sans och Ja det är liksom det, är ja, det, är, det, är liksom det naturliga Ledarskapets ja, ja. yttersta potens. Alltså. Så är det faktiskt. Är det. Jag tänkte bara liksom, Manifesterat ja. i all sin oemotståndliga prakt. Ja, ja. jävlar ja. alltså. Ja. Det är bara rest för resten av världen att mm. titta och beundra. Ja, konstigt alltså. Mm. vet inte riktigt vad man ska säga här. Nej, det är inte lätt nu. Hon var svensk. Ja, nä, ministerns varning där på talen om svenska ja, ja. naturliga ledarna. Det kan bli krig i Sverige. <laughs> ja, ska du vara, ska du vara ja, Gunnar Björnstrand eller ska du vara Joll Kulle nu? Alltså? <laughs> <laughs> ja, det <var> väl, ja. <laughs> Ja, nej, Jag vet inte, men alla svenskar behöver agera för att stärka Sveriges motståndskraft. Det är bråttom, de säger civilförsvarsminister karl oskar Bolin, moderat. Många har sagt det före mig, men låt mig göra det med ämbetets kraft. Och jag vet inte, att ja, det blir möjligtvis en viskning i Säven då kanske. Va? Det är ändå första gången fan på några hundra år som en minister faktiskt står och krigar. Men, men, men bara det liksom, man säger så här, många har sagt det före mig. Men Vem fan har sagt det där? Liksom? Det är ju Lars Bern liksom. Ja, ja, bild har ju sagt något. Jo men du, du, är alltså, det, det, är, är, det är, ju, det är ju samma schattering liksom. Ja, men okej, okay, ja, ja, de är ju rätt många då. Vi, vi ger dem det. Ja. Det kan i alla fall bli krig i Sverige. Men alla ja. har inte varit ministrar, så kan, ja, kan vi säga. Ja, Ja. ja. Och, och nordkoreanska ja, busar runt där och, och jag vet inte egentligen när... här. Ja, jag, jag, jag delade det faktiskt. för... för... Ja, Jag tycker det ja. är så roligt. det är ju Kim och syrra där nu. Som ja, nu ja. Alltså att den nordkoreanska militären detonerat sprängämnen som simulerade ljudet av skottlossning ja. 60 gånger och bevakat reaktionen från den, nord ja, alltså. den nordkoreanska militären. Det resultatet blev precis som väntat sa hon. Oh, wow. ja, de missbedömde judas sprängämnen som skottlossning och antog att det var en provokation av artillerield och hittade skamlöst på en lögn. I fredags beordrades invånarna på två sydkoreanska öar nära gränsen att lämna sina hem efter att Nordkorea hade avfyrat omkring 200 artillerigranater i området. Jaha, Ja. ja. Och 200 artillerigranater, det blir ju en del sprängverkar som landar i terrängen då. För det var väl det de menade att det gjorde då. Ja, och då antar jag att de kan visa upp det också. Det borde ju inte vara så svårt. De borde ju lämna något jävla märken kan man efter sig. Om de inte slog ner i havet allihop. Ja, jag vet ju inte. Mm. Ja, det där är speciellt alltså. Ja Meister hon... skriver ju här då att tänk om den här metoden används fler gånger för att starta väpnade aggressionen? Ja men eller ja. mm. hur. Och, och Norberg drar till med så syste... systern steglar upp av en händelse nu och uttalar sig en så pass viktig fråga. E är det inte hon som har spakat hela tiden tror Ja det ska vi väl Både inte uttrycka. Bakom varje framgångsrik man står en utarbetad kvinna. <laughs> Ja... inte att leka med det där. Alltså. Nej. Ja... Och I Norrköping är det stökigt. Alltså med... ja, Stjärnan är inte med så där mycket, men Reidar, han... Ja. Och så har vi den här kulturknuttan. Där, alltså. ja, hon är i blåset också i riks nu. alltså Mm Norrköping och Sundsvall och Göteborg har det gemensamt att de har samma grundare. Mm. Mm. Ja, en bra start. Ja, och då, det här konstiga med Marviken, det där planerade kärnkraftverket som inte blev av liksom. Mm. Och, och den här Adler då, det här är ju jättekonstiga affärer alltså. Hur har det här gått till egentligen? Har det här varit ägnat att exponera oegentligheterna inom Norrköpings kommun. Tror du det? Är ungefär som kanske Deripaska har hållit på i ja, till exempel Sundsvall. Men man har ju varit lite mera vidlyftig än så. Alltså. Mm. Jag tror ju inte bara i Sundsvall där det finns saker och ting som äh, behöver exponeras äh. på mm. den politiska nivån. Det tror jag inte. Äh. Och jag tror dessutom vidare att det har nog inte de missat som motverkande här. Nej det tror inte jag heller. Det sköts nog parallellt överallt. Jaha. Norrköping är inte lite centralt för det här landet. Det är inte. Nej. Nej. Och Scott Ritter har varit i USA i allmänhet eller säga, men det har han ju varit naturligtvis. Men han har även varit i Ryssland Sysenien. men dessutom har han varit i Tjetjenien alltså. Mm. Mm. Och träffar han Sam då? Ja en jävla massa soldater han stod och tjötade till och med. Mm. Det är jättekonstigt. Mm. Mm. Undrar om han åker hem till USA. Ja, ja det kan man ju fråga sig. Mm. Ja, jag, han har någon, någon dom som är från Georgien tror jag. Va? Ja. Just det min fru är från Georgien. Ja och som sagt ja. Lloyd Austin där insjuknade och blev lite krasslig. Vad är konstigt. Och ingen alltså. visste något. Nej. Jättekonstigt. Ja det är, där. Det är ja. fan helt makalöst faktiskt. Mm. Det är helt jävla makalöst. Ja. Faktiskt det, det, det är det riktigt sådär som man känner att det ska mycket till om det ska gå ända bort till valet. eller Att det inte ska hända någonting innan. Ja, ja det är för mig obegripligt om det lyckas rulla denna fram dit. Mm. Men alltså jag tycker det är ganska obegripligt att rulla har rullat hit så ja. fan. Ja. Ja, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Och, det här med tre nyckelgrenar då som Sverige måste stärka. Ja för svåret måste ju hjälpa till att förstärka dem. Ja, inte bara så utan det är väl kanske en av de här, huvudsakliga, man skitar i det där med drönaren och det där kan vi hoppa mm. över helt enkelt. Utan det, det är väl Livs... kanske det här med livsmedel är en sån grej alltså. Mm. Och, och Sverige har inte haft beredskapslager för livsmedel som kalla kriget slutade. När bristen uppmärksammades för några år några år före Ukraina-krig konstaterade då en landsbygdsminister Jenny Nilsson att det spelat ut sin roll. Den typ av lager man hade förr med burksoppa, konserver och spannmål som fick brännas var sjätte månad. Det, det tror jag inte är vad vi behöver idag. Jenny Nilsson räknade med att Coop, och Ica och Willys skulle ha så stora lager att maten räckte till alla. Det har förblivit Sveriges linje även efter krigsutbrottet i Ukraina, enligt ICA Matgruppens VD Nina Jönsson, som själv kommer att prata om livsmedelsberedskap för Folk och Försvar i Sälen. ICA och resten av livsmedelsbranschen är beredda. Det är staten som måste växla upp, säger Nina. Ja, det är nog rätt alltså. Staten måste växla upp sin roll i det där och det kommer ske på bekostnad av några och det är nog inte medborgarna främst det kommer att ske på bekostnad av. Det tror inte jag. Nej, alltså det finns inget kvar att ta ifrån någon snart, just, så det kan knappast vara så. Nej, det var väl inte så att ICA tjänade för lite pengar, det tror jag inte var bedömningarna. Så. Nej, mm. Mm. det har inte varit mm. något om i alla fall. Men precis alltså. Ja, två statliga utredningar i rad har konstaterat att staten antagligen måste finansiera infrastruktur runt flera livsmedelsbutiker som drivs i privat regi. Vad är det för jävla utredning som kom fram till det? En svensk oberoende såklart. <går> <sikt> <går> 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 ja. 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 Livsmedelshandlar-oberoende kan det naturligtvis vara. Mm. Mm. Precis alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Det där är ju lite speciellt alltså. Och, och... Det här med, med hur kommer grejerna hit till sjövägen och... Ja. Hur självförsörjande är vi som nation? Ja, alltså det vet inte jag. kan inte ens tänka mig att vi får veta det, för det går att få reda på det heller. Utan det, Nej, det är så nog sett. väldigt, väldigt lite alltså, för jag tror ja, att det... mm. Till och med den officiella versionen är väl att det är väldigt, väldigt lite. Vi är självförsörjande på morotet, typ. Ja, men kanske det är, ja. är man. Jag vet fel. inte. Mm. Det, det är ju så. Att det är ja. ja. Vi är ju ändå ett litet exportberoende land men vi är inte det minsta importberoende tydligen. Nej men det har man aldrig hört, men exportberoende det har de fan med bankat in mm. igen sen mm. Och nu försöker man då eh, bättra på det här och gräns kan höjas för värnpliktstjänstgöring och det är ju eh, lite speciellt här och, och, och det är väl så att om man ska ställa om land på krigsfot så måste det finnas, De behöver ju inte vara kanske just så att man ska eh, strida i bebyggelse eller ja, kriga i medelsvår terräng eller ja. 90% av det moderna kriget är informationshantering. Så... Mm. Och om det är så att vi har den största fienden inom land i form av institutionaliserad korruption så ja. Då är, ju så. då är det ju så. liksom. Men vi måste ju lika förbannat äta. Mm. Jo. Så är det ju också. Mm. Mm. Annars går det smart med livet. Ja. Och det här med värnplikts... Man har ju infört, eller infört nu civilplikten och nu tänker man då höja värnpliktsåldern och det är kanske inte så dumt. Nej. Det måste finnas någon erfarenhet i de här sammanhangen. Och i det sammanhanget så kan man nog säga när det gäller liksom logistiken för livsmedelsförsörjning och, och sådana saker så, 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 så är det inte helt säkert att tv-spelserfarenhet är uh, allena saljören i alla fall. då. Nej. Nej. Faktiskt. Det finns vettigt folk som håller på med sådana här saker som absolut kan bidra till det bättre för oss alla. Det... Ja. Jag är inte Faktiskt. helt orolig jag är inte, men jag blir helt förvånad om vi får se ransoner i det här landet. Både mm. mat och drivmedel. jag har haft det förr får se. Det kanske krävs. Ja men det, det, är ju, för sig, det är ju liksom eftersom det inte är något krig i, igång samtidigt så det kommer, ju aldrig, det kommer ju aldrig liksom trovärdighetsmässigt gå. kommer det att hålla ja, ja, ja. liksom. Så det, ja. Men det, det däremot blir 90 miljarder i vinst för bankerna och sådär. <laughs> Ja men lite så var När Men hela befolkningen kan säga att det finns så mycket pengar och de ligger mm. hos dem. Ja. <laughs> ja Och mm. Trump skippade ed, en ed om att inte störta regeringen nu när han ska jo, kandidera. Ja. Det är ju konstigt. Mm. E e men, men som sagt det, det står och faller med det här. Alltså. Antingen finns det nu på staten eller inte. Det, vad det är, liksom då finns inte den djupa staten. Då är allting som händer bara slump och här. Mm. Vi kan bara skita mm. i allt och ja. köra på. Ja, det kan man säga. Alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad vi ska säga. Det här med Nikki Haley behöver vi inte ta upp. Och vi behöver inte prata om att Högsta domstolen ska avgöra om Trump kan stängas av från valet. Ja, får jag hoppas för deras egen skull att de avgör att han inte kan det annars ligger de domligt. Ja annars kan man säga så här, då, då kommer det gå fortare. Ja, då, mm. ja visst så kan man säga, då kommer det gå fortare. Mm. Då kommer det visa sig tämligen om vem som är befälhavare. Mm. För efter högsta domen, alltså det, det är det civilrättsliga samhället, efter högsta domstolen finns ingenting. Nej. Om det fallerar Ja då, då får vi det som kommer efter det. Mm. Hoppa in. Ja. Det är ju så då. Eller fan i det. det är. Och det har ju vi sagt då sen det här tappra valet då att mm. där man fuskade på alla upptänkliga vis och några till och allt. Vi har mm. uttryckt oss kryptiskt i de här sammanhangen. <laughs> ja. att det eventuellt kan vara väldokumenterat. Ja. Sådär. Ja. Ja, ja. I alla fall. ja men så alltså. Mm. Och nu är vi ju framme vid det här då och det, det skulle ju ske då. Ja datumet kommer jag inte ihåg nu bara för det men det är ju alltså, inte så långt bort här nu. Då. Det är ju ganska kort tid kvar till det här då. då. Och, och det, har ju, det har ju fått förtur då så det vet vi inte. Liksom. Men jag antar att de plockar väl fram det när det behövs då. Och, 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 och det kommer när det ska oavsett vad utfallet är. Och det beslutet är naturligtvis också styrt vad det ska bli. Liksom. Är högsta domstolen helt oduglig, mm. då är det så att då ska inte Donald Trump stå på valsedeln. Man kan till och med föreställa sig att det kanske inte är så styrt utan högsta domstolen har faktiskt ett val här nu, men väljer de det? Det blir konsekvenser. Men det, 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 jag vet jag inte om jag... Men det, det, liksom, det jag. Men jag, vet, jag vet inte för Nancy Pelosi var ute i morse eller natt och, mm. och, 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 och sa ju att det här med att det är ju delstaterna, de har ju egna regler så där. det är inte liksom någon annan som bestämmer det. Det ska ju de bestämma. Liksom, så där. Det inte... sa alltså, hon. Mm. Okej. Okay. Uh -huh. Så vem vet liksom. Och Donald Trump sa så här att han var väldigt orolig för de här tio månaderna. Okej. Fram till valet alltså. Det tror jag inte alls. Om faktiskt. Nej, det tror inte jag heller. Alltså, som... mm. Ja, visst. Optiken är vad den är. Mm. Ja, vi får se. Men jag, jag misstänker ju att den amerikanska konstitutionen, den ska skärskådas mm. ordentligt. Faktiskt. Den ska upp till prövning. Den är upp till prövning. Ja. Ja, det där är ju... Och jag vet inte om vi har, om det finns några bättre dokument att grunda en stat på faktiskt. Den. den amerikanska konstitutionen, det kanske det gör. Men... Nej det tror jag inte. Nej jag tror inte heller. Det är väl ett rätt avancerat juridiskt system skulle jag säga. Och någon... ja. ja, ja, någon ordning får det då i alla fall. Jaha, borde vi alla äta protein som är kroppsbyggare då kommer det naturligtvis infrågan upp och det här med kolhydrater och fett och såna här grejer och jag vet inte vad jag ska mm. du säga. Du blir så glad så glad. Så glad. Ja, ja. <laughs> det har du aldrig pratat om. Nej nej nej, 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 nej. Och FBI mm. utreder. Ackretan mm. alltså mot den svenska kyrkan. Det är ju konstigt. Det är, inte det på, det är väl en inrikespolitisk angelägenhet de håller på med? Eller? FBI? Ja, jag vet inte om de är så där mycket utanför landets gränser. Kyrkor utomlands så där. Det kan vara en första gång för dem, man vet det. Ja men så kan det ju vara. Ja, de vi en viss erfarenhet av kyrk Ja. samfund kan, kan man väl säga. Ja. Ja det är ja. ju det där med kollekt och sånt. Det... ja konstigt alltså. Ja. Och sen den här, vad heter den, Ramaswami? Ja, Ramaswami ja. Mm. Minitrump. Ja. Han vill att USA ska lämna Nato. Han vill ha. Ja, han. Han vill en massa bra saker. Jag tycker jättebra om honom. Ja, han verkar jättebra. Alltså. Ja, ja, han har inte sagt någonting som jag direkt opponerar mig mot. Nej. Han verkar skarp i huvudet och kan sina argument. Logiskt och, ja. log logisk och klart tycker jag. Ja, får man väl säga. Men jag tror inte hans tid är nu på det sättet. Jag tror han är... Jag menar Trump lever ju inte för det. Nej. Vi får låsa se. Ja. Ja, är hör... du. Ja. ja. Man hör ju så som säger att han kanske kunde bli vicepresident så. Och fine, inte, inte mig emot. Men, men alltså ja, ja. Ja, jag är inte riktigt säker på det. Jag är inte ens säker på att det blir så någon mycket president. Det alltså, kan det också vara faktiskt. Mm. Det, det är ju så, alltså det blir... På högsta domstolen, vad är det som finns kvar då? då? Militär. Militären, det finns ingenting mm. kvar i övrigt. Inget annat, här. Nej. That's it. Så är det. Och då kan och då, man säga... Då då, då, kommer... De behöver ingen president, de behöver en högste befälhavare. Ja. Men det är ju bara funktion, vi kan väl kalla det för president också. Ja. Och här i vår kalla nord, där vet jag inte vad vi ska säga att det är. Man kan väl säga som så att jag rekommenderar väldigt många i det här landet säga någonting alls faktiskt utan de bör tänka först. Mm. Faktiskt. Så. så Man kan säga så här det här är ju liksom den första riktiga veckan på det nya året. Ja, visst. Ja. Och, och, och nu kan man säga nu blir det nog verkligheten lite mera... Påtagligt. Accentuerad. Ja så kan man säga. Så kan man säga. Mm. Ja ja men slut och tydligare helt klart. Så... Ja faktiskt. Jag tror att vi, vi kan nog räkna med att det... Och det märker man nu kommer lite nya troll och jag tror inte ens de är äkta troll längre. Jag tror det, det är svenska. Ja du, är, är Du tror på ja, så jag... gott människor. Ja det gör ju inte du då som gick med i Socialdemokraterna till och med. Ja, ja. ja. Mm. Vem ja. som tror bäst av sina medmänniskor av Det ja. kan man ju diskutera. Ja. Ja. Alltså, ja. ja, med det kära vänner så tror jag vi önskar varandra en trevlig måndagkväll. Mm. Vi och vi tackar för uppmärksamheten. Och för att det bli. lär bli. Ja och nu gäller det ju så att, säga att inte springa bort sig i detaljerna utan man de måste välja rätt detaljer. Det gäller mm. så att säga nu att eh, ha lite urskiljning vad man är, ägnar sig åt för någonting alltså. Nu gäller det absolut att skilja på brus och signaler. Ja. Mm. Så är det. det är en ja. Det är... Och det kommer fortsätta vara så ett tag framåt Det året. kommer vara så under hela det här året ja. Mm. Faktiskt. Och det har egentligen alltid varit så. Ja. ja, faktiskt. Mm. Ja, kära vänner. Vi tackar er för ert visade intresse och sen så återkommer vi på onsdag. Så blir det nog. Någon... Ja.